down du, kollar du, för mig, kollar du så här. Jag ser inte var du pekar. Alltså vad fan, hur du står. Jag ser lampan. Tänk att lampan var B1. Och nu gör du. Och jag kollar på det jag ser. Du som kollar på B1 och jag ser han är på B1, pilen pekar. Kolla nu, om du tänker dig under lampan. Att jag fokuserar på under lampan. Vad ser du då om du fokuserar direkt under lampan? Om du fokuserar helt under lampan. Jag såg att han gick andra vägen. Okej. Han tar mitt framför mig nu. Jo, för jag hällde tydligen ner. Alltså jag står här och väntar alltså. Hej Leffe! Hej! Ja, vi byter. Han är svensk. Vem fan är grön? Alina och... Han är... Inte hela gamet, vad fan? Let's go. Klassa upp där så hårt. Någon som vill ha AWP? Ja, tack. Vi testar går långt eller? Ja, vi testar långt. Ja, shit. Jag har inte ställt om sensitivityn på min mus sen jag installerade om datorn. Smart ass. Men här. En i alla fall, om inte två. Wow. Jag bomber på A. Mm-hmm. Jag ser Anna bakom oss nu. Hur lugnar man en vegan? Det tror jag har varit vinster. Ja, just det. Jag tror det är soja, ingefära. Eller är det japan? Är det japan? Nej, det är japan, ja. Det här är Robba! Okay. Robba! Det ligger en massa binda. Ditt skit! Vad är det här? Vad är det här? Det går av skogen. Det går bra. Ja, det är ju bättre än mitt skena. Det går av skogen. Jävlar, jag hoppar till. Vad gör du? Nej. Vad är det nu ska du få? Ja, du är där. Fucking helvete vad du skriver! Han bara så och tittade på mig. Han skrämde. Hej då, Bis!